Chrono Ranger. Annars 28 HP. Han är en sån western, fast lite sci-fi western kanske. Mm. Hans power är quick shot. Chrono Ranger deals one target, one projectile damage. Och det kan också göra skillnad att vissa kanske skyddar sig mot melee damage eller projectile damage. Det kan också vara vissa grejer boostar och sånt. Mm-hmm. Och i hans sån här grej så har han mycket sån här, han sätter bounty. Precis som han sätter sån här Hunter's Mark och sånt. Jag sätter en bounty på han och då varje gång de skadar honom eller om det är jag själv kommer dog så gör man mer skada på honom efter att jag har lagt en bounty. Så den ökar skadan. Men han har mycket också direct damage och sånt också. Ja. En damage dealer. Nice. Ja, jag har The Naturalist. Min ability är Transform. Så min power är search your deck or trash for a form and put it into play. If you search your deck, shuffle your deck. Så jag kan liksom... En shapeshifter. Ja, så jag kan searcha för olika former och sånt som jag kan transformera mig in till. Och jag är Fanatic. 30 power har jag. Exorcism. Och min power är Fanatic deals one target, one mile damage and one radiant damage. Radiant melee damage. Melee. Och det finns en bio på alla som man kan läsa. Oh. Man får bara hitta ut så man kan läsa lite grann om gruppen. Så det är rätt roligt att få lite background story. Ja, fan vad kul. Man får inte säga på YouTube. Okej. Vi ska då möta Baron Blade. Han är en Terra Lunar Impulsion Beam Inventor. Så han är en mad scientist typ. I hans setup så shufflar jag upp så att han har en device ute. En mobile defense platform. Och den här devicen, den har 10 HP. Och så länge den är ute, ni ser att han har en sån här, det är ett skyld han står i den. Ja, just det. Baron Blade is immune to damage. Och han har flera sådana i sin lek. Mm. Så varje gång han skickar ut en sån så måste vi först döda den. Och vi kan skjuta på den tills den har nått i liv. Alltså då sprängs den. Mm. Sen kan vi komma in på han. Men han kommer bara försöka spamma ut nya sådana skyddiga tider. Vi försöker få ner dem och döda honom och skada honom. Mm. Och gameplay. Setup var att jag tog ut den och shufflade hans lek. Sen gameplay. At the start of the villain turn. If there are 15 eller more cards in the villain's trash. Baron Blades. Terra Lunar Impulsion Beam activates, pulling the moon into the earth. Game over. When Baron Blade would be destroyed, flip Baron Blade villain's character card instead. Så första gången vi dödar honom så kommer han komma tillbaka igen. Sen finns det advanced, då kan man köra en avancerad för att det är ännu svårare. Men han spelar svårt nog som det är, så vi bör inte köra advanced idag. Vi måste hålla koll på det alltså. At the start of villain turn, när den börjar, om det är 15 eller mer crash, så vi måste klara in under den tiden alltså. Det är vår limit liksom. Och sen flippar man den här sen något annat också. Så vi har liksom tid på oss. Och environmenten får vi se hur den reenactar med oss. Men just nu så har han alltså fått upp ett skydd. Och vi ska då försöka ta oss igenom den för att först skada honom. Och det är alltid han som börjar och sen så går det runt och sen kommer han runt. Och hur mycket skydd upp här? 10. 10. Och jag trashar. Vi hjälper till att hålla koll på alla grejer för det kan bli att det blir mycket saker som är ute och många grejer som händer i olika ställen. Då är det bra att vi håller koll tillsammans för annars är det skickligt att missa saker. Yes. Och ni har tagit kort. Ja. Då kör vi. Så. Vi kan läsa om redan nu för det kan vara att man kanske kan stoppa honom eller någonting sånt. Ja. Det är en ongoing va? Eller nej, det är en device. Device, ja. Okej. Okay. Och det finns ju, när man spelar, det finns många olika sätt att vinna på, så man kanske får liksom planera ganska mycket. Mm. Men, Okej, då börjar vi spela då.
börjar ju den villan spela då. Och kan dra ett kort. Ongoing. Living force field. Reduce damage dealt to Baron Blade by one. Okej. Okay. Då har han den hela tiden. Står det. Ja. Ja, men den reducerar okay. I alla fall inte damagen till devicen. Nej, så det är ju tur. Mm. Så då är det jag. Och då börjar jag med playkort, sen power och sen dragkort. Okej. Okay. Jag börjar med att spela... Eye on the prize, one shot. Corner ranger may deal one target, one projectile damage. Same, you may draw a card, then you may play a card. Mm. Så jag börjar med att skjuta ett i skada på den. Och sen får jag dra ett kort. Och spela ett kort. Då spelar jag ett nytt Eye on the prize. Skjuter ett på honom. Dra ett kort. Och får spela ett kort. Då spelar jag en... En bounty på denna. No executions. Ongoing bounty. Play this card next to a non-character card target. Och det är ingen character. When that target would be destroyed, put it on the bottom of its owner's deck instead, then destroy this card. Det gör ju att... Vi får in den underst i hans lek och inte här. För ni kommer ihåg att han vann ju spelet om vi fick 15 stycken här. Nej, just det. Så den kommer göra så att den åker in underst där istället för hamnen. Så då har jag gjort mina saker. De hamnar där. Jag kan göra min power. Man kan använda en power på kort man har ute. Antingen den eller på någonting som man har lagt ute. Men jag har ingenting ute så det blir den. Quick shot. Chrono Rainer deals one target, one projectile damage. Och vi kan ju fortfarande bara skjuta den för att han är inte där innan. Så... Skjuter ett till på den. Slutar på min runda. Så drar jag ett kort. Mm. Och då är jag klar. Jag börjar med att spela en The Formidable Rhinoceros. Ongoing form. When this card enters play, destroy any other form cards. Har jag inte. Jag tar reduced damage dealt to the naturalist by one. Så jag tar ett mindre skada alltid. Sen får jag en ny power. Draw two cards. Och sen kan jag använda vissa Rhinoceros abilities med mina one shots. Så du är en Rhino just nu alltså? Ja. Och sen så kan jag spela mer, men jag kan använda en power. Då drar jag två kort. With the right gear, any destination is within reach. That's why we invented footwear. Och sen så i slutet med runda så drar jag ett kort till. Ingen damage, man. Inte än. Då spelar jag en one shot. Fanactic deals one target, one melee damage. You may draw a card. Fanactic regains one power. Så då får jag ytterligare en power på. Du har inte skadat på den devicen då, eller? Nej, det var inte bra. Fanactic deals one target, one melee damage. Jo, det är ett nafis skada på den. Och sen, you may draw a card. Så regainar en HP och låt kort. Om man regainar HP på detta spelet, både vi och dem, man kan aldrig gå över sin egen limit om inte något kort skulle säga något annat. Men regain är för tillbaka, men då är du max healad så just nu så det är inte mer än så. Då är du klar va? Och då får jag ett kort. Du kan använda din power. Ja just det. Ja, då får vi ta en skada. Exorcism. Fanatic deals one target, one melee damage and one radiant damage. Mm. Så du har två i skada. Ja. Mm. Så då har jag ett kort. Men nu har jag ju fem kort där. Det är helt okej. Mm. Och som sagt. När det inte står något annat på kortet spelar det ingen roll vilken typ av damage. Det kan vara bara att de är resistance till radiant damage eller något sånt. Då kan man inte ha det. Då är det environment's turn. Ska se vad den gör. MDP Turbolift. When this card enters play, reveal cards from the top of the environment deck until
structure or level card is revealed, put it into play, discard the other revealed card and destroy this card. Här kommer minion, det var inte det va? Environment är till structure or level card. Kom in i spel. Minion, avblandat. When this card enters play, destroy any other level card of Anya A. The first time a target enters play, each turn play the top card of the environment deck. Okej, okay, så det händer hela tiden alltså. The first time a target enters play. A target är ju alltså en, ja, en person som har någonting som har ett HP. Ja, då så kollar jag. Mm. Då är vi klart första runda i alla fall. Då är det han igen ju. Och han drar ett nytt kort. Device, 10 elemental redistributor. Whenever Baron Blade would be dealt fire, cold or lightning damage, redirect that damage to the hero or target with the lowest HP. Fire, cold or lightning. Okay. Så det ska vi försöka att inte... Så kan man kolla på. Han kör bara massa defense-skit. Än så länge. Men då är han nu klar. Han har inget annat som gör någonting just nu. Den har bättre ju fler gubbar man är, men... Så du typ, du låser ju in någon i princip, men du tar en skada varje runda för att hålla dem låst. Jag spelar kill on sight på den. Det är konstigt, man kan spela flera. Jag spelar först no execution, sen kill on sight. Ongoing bounty, when this card next to play this card next to a non-hero target. When that target leaves play, draw 3 cards and destroy this card. Så när den förstår sig får jag dra 3 kort också. Nice. Sen använder jag min power, chrono range reduce 1 target, 1 projectile damage. Jag skjuter ytterligare ett på den. 3, 4, 5, 6, 7. Så den har 3 kvar i liv. Därför gillar jag att spela här, för då fraxdelar man alltid. Mm. Man är sist. Så det är ditt jobb idag. Det är vad du är bäst på ändå. Ja, det är klart. Nej, jag drar ett kort också. Ja. Jag vill gärna ha lite vapen och grejer. Spelar jag en one shot, primal charge. Och det är som att jag är en rhino nu, så... Ja, så de är olika beroende på vilken form du är. Ja, precis. Så jag har massa olika, typ såhär, de gör olika beroende på vilken form jag är. The naturalist deals one target, 2 melee damage. Så då kan jag ju attackera basen, 2 damage. Den har ett kvar i liv, Måns. Och sen använder jag min power search your deck faktiskt, så jag kommer att leta min deck efter en form. Du säger film så länge eller? Mm. Så han ringer till grejen. Ja. Men jag kan dra med hobby så hinner vi. Ja, precis. Extended. Ja. Mm. Poppa lite popcorn för oss nu så att... Ja. Ut oss och lära oss alviska, kanske. Åh oh shit, har jag bara ett av varje sådana? Okej. Okay. Ja, jag har bara ett kort av varje form. Ah, okay. Ja, då byter jag in till gazellen. Är den bättre då? When this card enters play, opposite power, the naturalist regains 3 HP. Okay. Och vi har ju som tur blivit skadad igen. Han är väldigt defensiv än så länge. Mm.
Alltså, jag trodde jag skulle ha... För jag har ett form på handen, men då måste jag spela det och bara typ göra ingenting den rundan. Mm. Det var därför jag bara, men det har säkert en extra kopia i... Nej, det hade jag inte. Var du färdig där? Ja, jag ska bara dra ett kort, men du kan ju spela så länge. Då spelar jag one shot. Fanatic deals one target, two radiant damage. Mm. Så det gör jag två där på den. Två på den där, ja. Mm. Då förstörs den här mobile defense platform. Och i med mina sönder så kommer den hamna här istället. Mm. Så vi slipper få ner den där, vilket är jävligt bra för oss. Mm. Plus att min bounty går in, så jag får tre kort som är pris. Jag ska bara ha ett kort. Innan du drar kortet så får du lov att göra en power också. Ja, men jag... You may draw one a card. Jaha, okej. Det var så i den. Ja, okay. I den. Jag har ett kort där också. Ja. Och det var färdig där borta, va? Men den tog två skada, så det lägger ett skada till på den då. Den delade one target two damage, så du måste lägga dem på den. Men ja, du har din det. Power. Mm. Nu kan du skjuta han. Skjuta han, ja. Precis, ja. Så det är ju en damage på den. Det jobbiga va? Den här gjorde ju Fnatic deals one target one melee damage and one radiant damage. Jaha, så då får jag... Men reduce damage dealt to Baron Blade by one. Mm. Mm-hmm, så det går jämnt upp för mig nu. Nej, jag tror det blir ingen skada alls. För det är inte två damage, utan det är en damage och sen ett damage till. Men den gör ett, två gånger, så man måste få det här precis, så du kommer inte igenom. Men det är bara en ongoing, eller? Ja, så det vi kan göra är att förstöra den. Ja, jag kan förstöra den. Mm. Nej, men det var jag för. Och kom ihåg att vi ska inte skjuta den med fire, cold eller lightning. Mm. Yes. Nej, en gubbe som jag måste börja berätta. Jag brukar säga att jag har otrospel, och det brukar jag faktiskt ha. Så in i helvete med tärningar särskilt, det är helt sjukt. Jag har hängt i sig alltid, och de retar mig som fan i Malmö för det. Så kom det en expansion, där är en gubbe, en superhero. Hans namn är Setback. Han är en superhjälte med otur. Och alla bara, det är du. Ja. Vad gjorde den här leveln igen? When this card enters play, vad heter det? The first time a target enters play, no target, alltså det är någonting som har HP, den lade jag. Ja, precis. Okej, du ser så att det är mitt grej, ja. Play the top card of the environment deck. Okej, okay, ja. Det får jag det fortsatt igen. Men nu drar den ett kort själv. Mm. Det kommer likadant till som innan. MDP Turbo Lift. Så den letar efter någon level eller någonting. Mm. Eller structure, va? Ja. Mm. If this card is reduced to 0 or fewer HP, everyone dies. Game over. Oj. Propulsion system. 10 i liv. Okej. The first time a target enters play each turn. Aha, det är top of the moment. Så den där, han kan göra sån attack som skadar allt. Så vi får se till att den inte dör. Men den står, den gör ingen damn, utan den säger bara att det är game over, eller? Ja. Fan, så har jag hero targets are immune to damage dealt by environment targets, men den stoppar inte game off. Yes. Mm. Okej, okay. Då är det Baron Blade då. Han spelar powered remote turret. Det är alltså den här mobile defense platformen som vapen device. Den tål bara en ett av de sjöda. En sjöda. Ja, jag tror det är en sjöda. At the end of the villain turn, this card deals each hero target 2 projectile damage. Increase damage dealt by this card by 1 for each mobile defense platform in play. Okej. Okay. Då är jag klar. Nu ska vi se vad fan jag ska göra. Den måste ju bort, ja. Se till om ni vill diskarda kort, för det kan göra att jag kan dra kort. Jag kan diskarda ett kort, tror jag. Det hade faktiskt varit bra för mig om jag hade diskardat ett kort. Ska den vara igen, jag ska se vad det är.
fick ut ett till sånt. Mm. Ja, två. Ja, precis. För du ser de här turretsen som kom ut. Mm. Du kan ju låsa upp dem så att de inte kan göra någon damage till oss. Mm. Men det är ju som sagt, varje rundas tar du två damage bara för att liksom hålla den inlåst. Så det bestämmer ju du om du... Mm-hmm. Ongoing limit. At the start of every turn you may discard a card if you do fanatic deals when the villain targets with the highest. Jag spelar en equipment. Mm. En temporal grenade equipment. Mm. Då kan jag använda power and die från istället på den om jag vill. Power and Chrono Rager deals up to 3 target, 1 energy damage each. Sen kan jag, you may destroy one ongoing or environment card. Destroy this card. Mm. Eller vänta, det händer nu allting på en gång. Det är en granat, gång, ja. Temporal grenade. Chrono kan vi förstöra den då utan att vi förlorar? Eller nej, dör den bara överhuvudtaget? Så... Ja, precis. Mm, så fort vi tar bort den så är det kört för alla redan. På en goal, men jag kan ta bort den. Jag kan göra 3 skador. Jag använder den power. Mm. Jag gör 1 i skada på den. Jag gör 1 i skada på den. Och så förstör jag den en gång. För jag gör 1 i skada på han också, men han är medusa. Jag förstör den. Den är skitstör ju. Ja. Mm. Ja, jag spelar väl denna crafty assault, one shot. The naturalist deals up to 3 targets, 2 melee damage each. Mm. Så det gör jag ju 2 damage på allting. Mm. Jag tror du ska ha på bara det egentligen. Mm. Och sen kan jag förstöra 2 ongoing cards, men okay. Han har inga ongoing längre. Så jag missar jag direkt. Right, at the end of the villain turn, this card deals each hero target 2 projectile damage. Mm. Så alla vi ska vara tätt för vart 2 skador. Man börjar skjuta på oss nu. Och just det, vi ska också dra ett environment kort som att en ny target kom in i play, den turreten ju. Battalion mechanic. Minion, at the end of the environment turn, each structure card regains en HP. Det är ju bra. Ah, han lagar ja, den. Då får jag ta mig liv. Ja. Men jag vet tur. Mm. Fan, den med skada så lagar han den. Mm. Skitbra. Och precis, och devices är ju ingen ongoing, så... Detta spelet har överlag fått bra betyg, men... Enda nackdelen är att det är fiddly så här. Det är väldigt mycket upkeep, det är mycket så att hålla reda på vad gör den, den gör den, den gör den. Det är mycket så här. Man måste hålla koll på mycket. Det kan bli ganska mycket. Men är du klar? Jag har en power och så. Så jag tror nästan att jag byter ut min form. Jag använder min power så byter jag ut min form. Byter det. Så. Och sen så drar jag ett kort. Nu kör jag one shot igen. Fanatic deals one target, 2 radiant damage. Så det är 2 stycken. 1. En tar 2. Vem vill du lägga det på? Vem ska vi säga? Ja, det är antingen så är det bra att få bort den för den jag skadar på oss hela tiden. Ja. Men det är också bra att skada han just nu när han inte har något skydd. Vi får tänka på att när 15 grejer här är där, det är så kört det. Så att kanske bra att lägga på varje blade. Jag ska lägga 2 varje blade istället. Mm. Och så får jag dra ett kort i slutet av det.
Och sen gör vi den här fanatic deals one targets one melee advantage. Mm. Då kan vi ta det här, den andra där. Den. Mm. Så. Och då ska jag ha ett kort för slutet. Yes. Klar? Mm. Structure, reduce damage dealt to environment targets by one. Fan skitbra. Reduce damage dealt to environment targets by one. Så de skyddar också. Nice. De började gilla men det blev bättre. Då är det Baron Blade som spelar. Slash and burn, one shot. Det är hans rustning som han är. Baron Blade deals the hero target with the lowest HP. Det är ju du då. Det är jag som har lagt. Mm. Melee damage, och det är ju så många som vi är. Baron Blade deals the hero target with the highest HP. Plus 2 fire damage. Så lägst är jag, så jag får 2 i skada. Hans slash and slash. Sen, Baron Blade deals the hero target with the highest HP. H plus 2 fire damage. Det är 3, det är 5 i skada. Jävlar, jag fick 3. Det är 3. Vem har högst HP? Ja. Mm. Då får du 5 i skada. Mm. Slash and burn. Okej, okay, och sen så kommer den här devicen då att ändå the villain turn, discard each hero 2 projectile damage. Och jag reducerar damage till mig med 1, så då tar jag bara 1. Tar 5 istället. Sen är det jag. Som sagt, om du kan få mig att discarda ett kort så är det bra. Jag vill bara få upp den igen. Vi står där med. Alltså då är det ju... Om jag slänger ett kort så får den högst HP-skada. Nej, det är klart av. Ja, men du tar också 4 damage. Violin om inte du förstör den. Ja, det är... Ja, du ser absolut allra längst ner står det i... Att jag startar för att ta mig i till just... ...för self. Jaha, vad är det då? Vad jäklar vad mycket, alltså liksom typ såhär självdamage hon har. Mm. Hon är fanatic. Jag spelar Ranger's Mark. Put a bounty card into play from your trash. Ta upp den. Jag kommer sätta den på där. Det är det enda som gör att istället för att den hamnar där så hamnar den där. Mm. Och det är för hans jävla regel på 15 kort. Ni ser, vi har redan 2 där. Och Chrono Ranger med deal 1 target 1 projectile damage. Så jag skjuter även 1 på den. Då, hur mycket HP har den kvar? 3. Kan du ha 3 på en attack? Ja, det kan jag. Då kan du lägga den på det stället. Ja, kommer du göra det då? Ja. Sen använder jag min power. Chrono Ranger deal 1 target 1 projectile damage. Då lägger jag på han också. Det enda är inte, om inte vi gör fire, cold och lightning damage så behöver vi inte lägga så mycket HP på den. Mm. För den stör inte oss egentligen och när den förstör så är den bara jobbig där. Mm. Räknas på den 15. Ja, precis. Jag har inte någon fire, cold och lightning damage än så länge. Mm. Ja. Då spelar jag en ongoing cornered beast som ger mig en ny power så att jag kan förstöra en target med 3 HP eller mindre. Så då kommer det till min power och då förstör jag den. Destruction. Då förstör jag den där. Mm. Mm. Och den har skit istället. Den. Min trash. Och sen så drar jag ett kort. Och så blir det. Mm.
one shot, destroy any ongoing card or an environment card. Fanatic deals up to 3 target 1 damage each. Du kan ju förstöra den där jäkla birth som hela tiden gör att vi tar nya environment kort. Mm. Det var lite det jag tänkte. Och sen kan du göra ett damage på upp till 3. Så jag kan göra antingen välja ett som får 3 eller... Nej, du gör upp till 3 personer en skada var. Mm. Så det, du kan inte dela upp damagen utan det är ett damage. Ja, just det. Oavsett hur många targets du väljer. Men ska vi ta bort det kortet där va? Mm. Kan du det? Nej, birth. Birth. Han tog den. Ja. Destroy any ongoing card. Or environment card. Mm. Or environment card. Fanatic deals up to 3 target, 1 damage. Då kan du göra ett damage på bossen. Ja. Nu ska jag fråga om jag ska göra ett på varje och vi ska bara ta bossen. Det är som Fille sa, så länge ingen av oss har liksom någon av dem så är det ju bra att inte döda den. Mm. Mm. Lägger man på bossen då? Ett på bossen då. Vi kan lägga ett på det för då har jag fortfarande så mycket liv kvar då. Ifall vi vill förstöra den senare. Ja, okay. Han kan göra kort som gör att det gör mycket skada för många device han har ute och sånt också. Mm. Men vi behöver inte få ner dem för mycket. Nej. Mm. Jävlar svaga här. Ja, just det. Så ska jag ha kort. Jag har också ett jättebra kort. Du vet, många av dina kort så här, du gör damage till dig själv. Mm. Jag fick precis ett kort som gör så att jag tar all damage istället. Mm. Och jag har en massa kort som typ healar mig och gör att jag tar mina damage och sånt. Så. Men den funkar bara för en runda. Så om det är en runda där du tänker liksom, okej, nu ska jag göra jättemycket damage till mig själv men jag gör för mycket bra saker. Mm. Så kan jag spela denna innan. Så du vet. Är ni klara? Mår ni bara klara? Ja. Spell up structure, reduce damage dealt to environment by 1 and to some shield nice. Generator. Nu är det Baron Blade igen. Han spelar en Living Force Field igen, reduce damage dealt to Baron Blade by 1. Så den måste ju bort. Yeah. Sen är det jag. Jag spelar en min ultimate här. Ongoing Bounty. The ultimate target. Det passar bara att lägga det på bossen då. Play this card next to a non-hero target. Increase damage dealt by Chrono Ranger to that target by 1. Hela tiden. Saying the first time that target deals damage each turn you may use a power. Så jag kan hela tiden skjuta honom varje gång han gör någonting. Jäklar. Mm. Så jag lägger ett ultimate target på honom. Så increase damage dealt by Chrono Ranger by 1. Vänta, just a turret den dog. För mig. Ja, nej, jag tänkte på något annat. Och ja, då gör jag min power, Chrono Ranger deals 1 target 1 projectile damage, jag skjuter han, men den gör ju, det target gör att jag har 2 i skada, han reducerar dock 1 med sin force field, men 1 går i alla fall igenom, så det är bra. Mm. Så jag säger, jag tar 4 och lägger på 5 där så det syns bättre. Skitbra att ha den på honom, för min det. Så var det skott. Men man fick inte lära att spela fire. Fire, cold eller lightning är just nu jobbiga för att han redirectade till den heroen med lägst HP. Så att all fire, lightning och cold damage kommer bara skada oss. Jag bara tänkte bara den. Ja. För jag får reduce one power. Eller kan exempelvis... Ja, men du kan välja vilken damage tag den ska göra. Du kan välja melee, fire eller radiant. Det är skitbra. Och annars kan du använda det på allt annat förutom rollen. Mm. Ja, den är ju skitbra. Den är riktigt bra. Och du väljer ju vilken damage type den gör när du spelar den. Det är just one target, free damage. Ja, precis. Och då kan du använda den powern istället för denna. För då gör du ju bara ett damage och sen ett damage till. Men denna gör du ju 3. Mm. Så den är ju skitbra. Mm. Equipment, ja. Mm, och den är ju nere där hela tiden. Mm, ja, precis. Ja. Nu ska jag se, vad
Vems tur är det? Jag tror det är jag, men jag väntar på Fille. Mm. Saying when fanatic drops to zero or fewer HP, restore fanatic to 10 power, then destroy this card. Oh! Så det är också då så det hela gör automatiskt mig själv. Det är ju skitbra, ja. Så om du skulle dö men så bara... Men jag spelar ju först den. Ja, precis. Det tycker jag definitivt du ska göra. Klar eller? Mm. Jag tror jag måste göra detta nu. Då spelar jag min sista form, The Deadly Crocodile, istället. Så har jag alla kort i spel. Eller jag har min trash eller så. Increase damage dealt by the naturalist by one. Det är bra, så jag gör alltid plus ett damage. Som sagt, då får jag använda en power och då gör jag... finns det någonting med 3 HP eller mindre som vi behöver störa? Nej. Okej, då gör jag 3 damage till Baron Blade. På han direkt? Japp. Han reducerar 1. The Naturalist deals 1 target, 2 melee damage, men jag får plus 1 med min sån här... Crocodile ability. 3, så har jag 5 istället. Mm. Då har du då. Ja. Då är jag. Då lägger jag ner ett absolution. Equipment, relic, limit. When this card enter play, Fanatic regain 1 power. When power select Melanie Fire or Radiant as this card damage type, Fanatic deals 1 target 3 damage. Mm. Så du får tillbaka ett HP istället, va? Mm. Ja, precis. Du sa power. Jaha. Du får ett HP tillbaka. Jag tar HP tillbaka, ja. Mm. Kan ta bort den då. Jag kan ta bort det allt. Mm. Och sen så slänger jag 3 stycken på Big Bosses. 3 på han. Mm. 2 går igenom då. Mm. Det är en sån target. Det gäller bara mig själv. Okej, okay, det är bara du själv som gör mer damage. Då är det environment, va? En sån, at the end of the environment turn, each structure mm.